Action. Geometriska. Objekt heter den. Okej. Okay. Geometriska. Okej. Okay. Förra gången så jag gick igenom geometri. Vad är det? Så jag hoppas att ni har lärt er dessa ord redan. Nu kommer vi till första ord. Parallella linjer. Okej. Okay. Parallella linjer kan vi säga om de kommer aldrig att träffa. Okej. Okay. Så den här linjen kommer aldrig att träffa den här linjen. Då heter den parallella. Men till exempel, den här linjen träffar den andra linjen. De är inte parallella. Frågor. Fattar ni parallella linjer? Ni får prata. Två linjer. Ja, inte träffar. Parallella. De är inte parallella. Om de träffar, de är inte parallella. Det viktigaste är det parallella, att ni förstår ordet parallella. Ni måste översätta den senare i ert språk. Okay, ska vi titta på månghörningar? Vi har gjort några redan månghörningar. Vi har ju den här. Vad heter den här? Triangel, jättebra. Vad heter den? Den heter fyrhörning. Fyrhörning. Det betyder den här heter fyrhörning. Okej. Fyrhörning. Eller den heter tetragon. Okej. Och den här heter femhörning. Och den heter pentagon. Okej. Och månghörningar kallas den för polygon. Alla fattar. De har egna namn. Triangel till exempel. Trehörning. Trehörning, fyrhörning, femhörning, sexhörning. De har också egna namn. Men om man klumpar ihop dem, då kallas de för polygon eller månghörning. Okay. Några som vi har gått igenom redan är... Vad heter den? Rektangel. Det är viktigt att rektangel är den här och den där och den där och den där är rätt vinklar. 90 grader. Alla fattar. Rätt vinkel. Det är 90 grader. Och den är parallella. Okay. De kommer aldrig att träffas. Och den, det kallas för parallella också. Så rektangel är
också kallas för parallelogram. Okej. En parallelogram ser ut så här. Okej. En parallelogram ser ut så där. Att den och den är parallella. Och den är parallella. Så rektangel är också en parallelogram. Men det är jätteviktigt att det är rätt vinklar. Okej. Det här är en kvadrat. Det här är parallell med den. Och den här är parallell med den. Och allihopa är lika långa. Så det är därför att den har ett speciellt namn. Men det är fortfarande parallelogram. Alla fattar? Rätt vinkel. Jättebra. Alla vinklar är också rätt vinklar. Rätta vinklar. Okej. De här är parallella, de är parallella. Allihopa är lika långa. Där är säger den rom. Ja, rom. Så de är parallella fortfarande. De är lika långa, samma som kvadrat. Men de har inte rätt vinklar. Okej. Då heter den rom. Okej. Vi går vidare. Ah, just det. I en parallelogram från den högsta till den basen, det kallas vi för höjden. Den här är basen och den här är höjden. Den här är basen och den här är höjden. Alla fattar. Höjden är ska vara rak. 90 grader från den högsta punkten till basen. Den här är högsta punkten. 90 grader till basen. Så den här är också höjden. Och den här är höjden. Det här är också höjden därför att de är lika långa, så det spelar ingen roll. Och den här är höjden. Alla fattar. Okej. Är det någon som fattar? Vad bra. Och den sista som vi ska titta nu är, nej, inte sista. Vi tittar på omkrets. Okej. Mustatil. Okej. Så omkrets eller mustatil, det är samma på arabiska och persiska. Jag vet inte på andra språk. Men på svenska det heter den omkrets. När vi pratar om omkrets så pratar vi från den här punkten. Går den punkten till den punkten. Till den punkten och den punkten. Alla fattar. Okej, okay. Vad bra. Nu ska vi titta på omkrets. Vi tittar på geometriska. Triska kroppar heter den. Det räcker att ni vet vad det är dem. Ser ni min skärm? Eller ser ni mig? Okej. Ni ser mig va? Okej. Så ser ni vad jag håller nu?
Okay. Den här heter Red Block. Okay. Red Block. Vad är kännetecknas på en Red Block? Att den här och den här är lika. Så om den här är en kvadrat, murabba, det måste vara den här en kvadrat. Jag kan inte hjälpa så. Men är det någon som ser? Ja, ni ser. Okej. Okay. Och det är samma med den här också. Den här sidan, om den här är rektangel, det måste vara också på den här sidan, är också rektangel. Va? Okej. Okay. Så. Om den här är en kvadrat, det måste vara på andra sidan, det måste vara kvadrat. För att säga att det är en red block. Det är samma som en låda. Har ni lådor hemma? Det är den som är red block. Okej? Okay? Mukaab. Nej, det är inte mukaab. Här kommer mukaab. Men det här är inte mukaab. Okej? Okay? Det här är red block. Ja, jag vet inte på arabiska eller andra språk. Och den här är en kub. Alla är likadan. Alla är kvadrater likadana. Allihopa är likadana. Och det heter den kub. Den där som är mukaab. Okej? Okay. Alla fattar? Men du vet vad är mukaab? Fatima, du vet vad är mukaab, va? Okej. Okay. Den här, sama som glas som ni har hemma. Den här är sama som glas som ni har hemma. Cirkel här. Och cirkel här. Det heter cylinder. Okej. Okay. Ni får översätta dessa sen på ert språk. Och den här, ni ser en fyrhörning här och en punkt här. Det är haram. Pyramid på svenska. Nej, det behöver inte vara fyra. Det kan hända så här, att den är en triangel här, musalat och punkter. Vad som är viktigt är att det finns punkter här. Punkt här och inte här. Då heter den haram eller pyramid. Okej? Okay? Men det är arabiska. Jag säger det på arabiska. Okej? Okay? Nej. Okej, okay, den här nu. Om ni har cirkel här. Om ni har cirkel. Om ni har ätit glass någon gång. Cirkel här. Och punkt här. Den är sen som haram. Men är inte det. Den heter kun. Okej? Okay? Kun. Är det makrud? Ja, makrud. Det här också en pyramid. Så ser ni att det är jättemånga sidor. Och punkt här. Så länge det finns punkt så där, då är det pyramid. Den nästa, den här. Ja, klut. Kura, anakuru. Ja, det är klut. Okej, okay, som apelsin. Eller som en globe. Det är jätteviktigt att ni måste kunna dessa ord. Klut. Klut. Ni har hört ordet innan. Den heter jordklut. Jordklut. Ni har hört den redan innan.
Okej. Nu har vi